trodde jag det är, att liksom förbannelsen var lite bruten. Först när man vinner 2018 och sen när man tog en av coronamatcherna 2020. Framförallt när man tog första derbyt i fjol. För att inför det andra så var jag så här, nu objektivt sett Djurgården vann det förra, nu är väl det här liksom, där, liksom det är bort, och nu AIK är dåliga och Djurgården är bra, och så var det kanske den sämsta derbysatsen vi har sett på de här 10 åren. Men det var också ett historiskt dåligt AIK då, som kom till Tele 2. Ja. Och ja, det är med. Lite bättre kanske i returen då på Friends, men där måste ju ändå känns som Djurgården att det var ett rejält steg tillbaka och förlora det derbyt. Ja, det var det. Men framförallt som du säger, det var nog bland de sämsta insatserna. Annars har ju många, alltså annars har ju många derbyn, inte alla, men många derbyn har ju präglats av så här, fan, vi gjorde en ganska bra match men vi lyckades ändå torska. Framförallt mot Bayern har det varit så. Men nej, alltså ja. AIK-perspektiv, de absolut 2 sämsta derbylagen jag har sett någonsin komma till vår hemmaplan var Bayern och Djurgården förra året. Alltså det var så det var fruktansvärt dåliga. Alltså det var som att det var knappt en spelare var inloggad. Som att det var någon jävla sömnmedel i kranen på i omklädningsrummet på Friends. För Bayern såg otroligt sömniga ut och Djurgården, ja, jag vet inte. Det var likadant. Men det var ju en paralyserad insats. Ja. Vad det? Jag är ganska bra på att förtränga de här matcherna ganska snabbt. Alltså jag ska, det förstår jag. Man ska quizza mig, var ganska bra på matcher de senaste åren, men derbymatcherna, de har lärt mig att verkligen jag kan liksom inte på rak arm sätta hur det blev mot Bayern förra året till exempel. Förutom alltså 4-3 torsken, så minns jag inte den andra. Men alltså en intressant match, alltså jag tycker ändå typ så här att alltså fanns det frågetecken i Djurgården inför Svenska Cupen och frågetecken i AIK inför Svenska Cupen, då tycker jag att Djurgården, vad jag har sett, gjort ganska mycket frågetecken till utropstecken. Alltså inte mål. Nej, men alltså du vet, ni gör mål, ni släpper inte in mål, så många frågetecken har blivit utropstecken. I AIK så är det väl att vi hade kanske fler frågetecken och de har väl halverats tycker jag, och liksom att visat på en solid defensiv stark insats, men nu möter vi också det absolut bästa offensiva laget och kanske det mest färdiga laget vi har sett i Svenska Cupen, så högintressant match och den där extra kryddan att det är ett Europaspel som ligger i potten, det kommer göra mycket. Vad har du för känslor då? Alltså man är ju väldigt schizofren efter de här 10 åren. Det finns ju otroligt många, alltså matcher inför det, men som inför det här, hade det inte varit för historiken så är det så här, med objektivt sett så är vi ju ganska klar favorit liksom. Alltså, men det där spelar ju uppenbarligen in. Alltså, det har ju gjort det de senaste 10 åren. För den här sviten går ju tillbaka längre än 10 år. Det är ju liksom... Men vadå, cupsviten? Där har ni fördel Djurgården. Ja, exakt. Vad sa du, 97? Ja, precis. Alltså. Jag kommer ihåg de här 3 cupderbyna mot AIK på 20-talet. Jag har kanske inte mött så många gånger. Cupfinalen 0-2. Kvarten 0-3 på stadion som Bergtoft avgör, och sen 2018 då på Friends. Men jag vet inte, alltså, jag kan inte klamra mig fast vid att det betyder någonting, att just i cupen har vi däremot senaste 2-3 årens resultat, de spelar som varit med, det tror jag påverkar, det ligger ändå som någon form av last. Men det känns jävligt gött att det är ett derby. Alltså att det smäller så här tidigt på säsongen. Jag är ruggigt taggad. Det är klart att man har en positiv derbykänsla med den här fasen i ryggen. Det formar ju en. De här 10 åren det formar. Det blir ju också ett... Vad ska man säga? Båda lagen har ju gjort det bra i kuppen. Men här blir ju också det första, jag vill påstå, riktiga tester för båda lagen. Alltså för att sett till motstånd så är det ju ändå... Visst att AIK kommer från en ganska dålig säsong. Men... sett till de lagen de har fått så tycker jag det är ganska rimligt att AIK har gått till semifinal, och Djurgården har ju haft ganska på pappret lätt motstånd. Här blir ju någonstans första riktiga testet på den här ungen. Och en sak som jag har varit inne på förut, vissa spelare som har gjort det bra i både AIK och Djurgården, de har inte spelat en sån här match. Det är en annan grej när det är helt fullsatt och varje felpassning du gör eller när du inte går in i en duell på korrekt sätt, det kommer låta, det kommer höras. Och då är det intressant att se vilka som får lite ränder i kallingarna eller vilka som
kan stå emot. För det är skillnad att möta Gävle och de här lagen och spela där. För en sån som Albin Ekdal så blir det ju hans första derby. Men jag tror också dels med tanke på vi får se, det är en gräsmatch och det är kanske en matta som inte är helt klockren. Han har ju ändå spelat många stora matcher. Hur fan spelar den här? Det lär han väl göra om Schiller inte är redo, men det kanske han är. Körde han 90 i söndags eller? Nej. Bytte sig ut. Han har ju spelat många landskamper på... Ja, han har ju spelat massa matcher på Friends. Va? Det kan du inte ta ifrån. Och gräs hela året. Jag känner sig hemma. Men grejer som många Djurgårdare... Och en sån som Radetina som du nämnde. Ja, men jag tror att han... Alltså jag hör ju dig, alltså Falenius, Aki, att du... Mm. Du vill ha den biten och speciellt kanske... Många Djurgårdare har sagt så här, men Harry ska alltid spela derby. Men det har ju inte lett till något bra, liksom. Det är inte ens namn fick ett tifo. Man kan inte pracka på det hur många år som helst, liksom, som att han... De bästa spelarna ska ju spela. De som är bäst på dagen ska ju stå där. Ja, det kommer... Det är väl ovisst i den positionen då, om du säger att... Som du sa, där är nog 50-50, absolut. Jag tror träningsveckan avgör. Träningsveckan väger ofta väldigt tungt att skriva mot Holle. Annars är det väl ganska satt då. Och det är väl frågan då, om Schiller är redo så tror jag nog att han startar istället. Det tror jag också. Men... han har inte lika goda Friends-minnen rött efter 5 minuter. Nej, precis. Men en grej som många djurgårdare har stört sig på, eller hävdat så här, folk har ju letat så här, med ljus och lykta, såhär, vad är anledningen till att det blir såhär? Jag fattar. Och det är såhär, ja, men AIK har många fler dårar. Det är såhär, många fler psykfall i gruppen. Alltså som beter sig som svin och går igång på det där. Och såhär. Men har inte AIK lite färre sådana nu för tiden? Alltså det är ju lite färre det här älskade derbyspelarna. Alltså liksom ett par färre. Ja, men det är nog en poäng ändå. Mm. Alltså, det är ingen Lustig som spelar, det är ingen Larsson. Det är absolut ingen Kenny Päivi. Nej, men Milosevic kommer inte spela. Milosevic kommer inte vara med, nej. Men alltså jag tycker ändå en spelare som Sotte, han är ju ja, men det här kanske han är ganska ensam här. Alltså Saletros är också en sån typ av spelare. Man behöver inte alltid vara psyk. Han är nog mer bara kvalitet. Ja, men han är också sån här som han har lätt att gå in i folks huvuden, tror jag. Alltså förstår du, det är också en grej att så här, man går in i någons hjärna. Aki är ju för snäll. Aki spelar ju för... Han är ju en supporter som är där nere på planen. Ja, men han känns ju inte som den här. Saletros hade ju något duster där i... Vilken match var det? När det blev lite gruff ju. Ja, men i träning... Sarpsborg bråkar alla med. Eller? Om det är den du menar. Ja. När de svingar ner med lås. Alla utom Tibbling. Ja. Men alltså, det kommer finnas med tillräckligt med det psykfall på läktaren. Man fostrar ju det där i klubben. Det tror jag AIK har gjort bra. Sen tror inte jag att man ska underskatta heller alltså, det som energin från läktaren. Alltså när, säg att AIK skulle göra 1-0. Sen vet vi också, som du har varit inne på, AIK-traditionen med att när man gör 1-0 så stänger man och gör det svårt. Men också hur hela Friends Arena exploderar och att den södra läktaren känner ju, har ju med sig det här bagaget och känner liksom, ja, here we go again. Och det tror jag smittar av sig. Ja, alltså. Och att spelarna känner, även om det finns många spelare i den här elvan, eller några stycken i alla fall som inte har spelat derbyn, men de känner ju av det också. Ja, det finns ju inga matcher där första mål sätter tonen för resten av matchen som i Djurgårdsderbyn. Alltså, det påverkar. Och oftast är ju, nu är det ju en semifinal och utslagsmatch. Men derbyn är ju oftast liksom en utslagsmatchkaraktär. Det handlar om de här 90 minuterna. Även om lagen har sina processer och hur de ska utveckla. De kör ju på sin spelare det, men det blir ju ändå en annan. Och här blir det ju extra tydligt. Det är som Henok en gång sa, att derby spelar man inte, den vinner man.